Energiprincipen den säger att energi inte förstörs utan omvandlas. Och det finns många olika sorter av energi. Den kemiska energi som finns här i bananen, den ska vi nu få tevatten att koka. Och för att det ska fungera så måste vi förstå oss på energikedjor. Den energi vi har här på jorden, så den kommer till största delen från solen. Så det är solens strålningsenergi som genom fotosyntesen har då kunnat bygga upp det här organiska materialet, alltså bananen. Och för att det här riktigt ska fungera, från banan till kokande tevatten, så behöver jag en försöksperson. Och vi har Jennifer här. Hon ska få äta den här bananen, och den energi som bananen innehåller, den kemiska energi, kommer att omvandlas i hennes kropp, i hennes celler, så att det blir rörelseenergi i lårmusklerna. Och vi kommer också att behöva en energicykel. Under tiden du äter, så den här cykeln, den fungerar som en vanlig cykel, men det som skiljer åt, det är växelströmsgeneratorn. Många cyklar kan ha en liten dynamo, och det är egentligen en miniatyr av den här växelströmsgeneratorn. Så att rörelseenergi från muskler och trampar blir elektrisk energi. Sen så kommer den då att ledas genom en sladd till en liten resetekokare. Och den kommer sen då att, när man cyklar en längre tid, så kommer man då att kunna höja temperaturen här i vattnet.